Äntligen måndag igen, och vad passar bättre än att prata om då än Riksbankens räntebesked imorgon och höstbudgeten. Ytterst få saker, kanske om vi skulle få in lite säsongsmönster i det här. Det ska vi ju. Varmt välkommen till Börslunch. Med oss idag Susanne Spektor på Danske Bank och Micke Levin, chefsstrateg på Formue. Väldigt roligt att ha er här båda två. Vi ska snacka om allt som nämndes, men vi såg att 10-åringarna har rört på sig, framförallt i Japan, men också i Sverige lite grann kommit upp. Och då blir man ju orolig. Ja, precis. Och vi ser ju att det är framförallt statslåneräntorna som stiger. Till exempel den här spreaden mot bostäder har kommit ihop. Så det betyder ju att man tror att staten ska låna mer. Det kommer ett större utbud. Man behöver låna till budgeten, till försvarssatsningar. Och det börjar göra avtryck i faktiskt högre lånekostnader för staten. Reflektioner från dig, Micke? Ja, nu var det här exemplet 10-åringen och en rörelse som har varit här under framförallt sensommaren, eller sommaren och sensommaren har ju varit de extremt långa räntorna, eller 30-åringarna som har hakat upp på väldigt många platser. Inte bara USA, Storbritannien, Japan, Tyskland, Frankrike och så vidare. Och det är ju också lite marknadens sätt att fixa budgetarna, tack. För de ser ju lite danna ut här och var. Betyder det här att vi ska vara oroliga för de här ränterörelserna? Ja, men egentligen så är det också en normalisering. Alltså om man tittar på ränteskillnaden mellan till exempel 10-åringen och 2-åringen så är ju den egentligen fortfarande ganska låg i ett historiskt perspektiv. Så jag tycker inte man behöver vara orolig, men det händer ju en hel del. Och jag sitter ju på handlargolvet där man handlar räntor och där tycker man ju ändå att det är lite frossa i framförallt 10-årspunkten också för Sverige. Så att ingen oro, men det ska nog upp. Och det är ju ändå något att tänka på, att räntor ska snarast kanske röra sig uppåt än neråt härifrån. Även om Riksbanken sänker någon gång till. Inga obetydliga pigsländer han nämner. Alltså det är inte perifera Grekland utan det är stora ekonomier. Ja, och det har ju varit framförallt i Frankrike kanske case in point, och de har ju haft en del politiskt stök. Normalt sett förväntar man sig en viss nivå på Frankrike när det kommer till politiken, men de har ju faktiskt slagit den nivån här de senaste 2 åren med 4 premiärministrar eller någonting sånt och ett extremt delat parlament. Och det är ju klart att det blir ju svårt att bedriva någon sorts form av budgetarbete i det parlamentet. Och det är ju klart att marknaden plockar upp det. Apropå marknader, jag tycker jag får många i de tradingbrev jag får i min inkorg, så är det många som påpekar att marknaden är väldigt högt värderad. Nu tänker jag mest på börsen då. Kort reflektion från dig igen, Micke. Risken för en korrektion just nu? Inte obetydlig. Återigen, när kommer den? Ingen har aning. Däremot noterar jag att sentimentet har ju varit väldigt positivt. Jag ska inte säga euforiskt, men klart på det positiva sen egentligen mitten av april. Och när någonting har varit starkt, en bra tag, så har det ju en tendens att slå tillbaka. Sen om det är en dålig datapunkt eller vad det nu är, det har jag ingen susning om, men jag skulle inte bli förvånad om det kommer en rekyl efter en sån här stark period. Jag undrar också om det är just din mejlkorg eller om det är generella mejlkorgen eller om du är någon specifik Björn. Pessimistiska traders vet att de kan mejla mig. Exakt, ja, så får de täckning för det. Och, ja. Vill du flika in något på eufori mot krasch, korrektion? Nej, men jag tror att det finns ju väldigt mycket pengar i systemet. Om man ser att kreditspreadar är också på all time low. Och där tänker jag ändå att om ekonomin skulle komma igång så skulle också en del av de här pengarna som bara sitter och väntar kunna börja jobba i systemet. Och då skulle man kunna se att de pengarna försvinner delvis från marknaden. Så det där tycker jag är en lite spännande risk att fundera på. Så hushåll, om de ska börja köpa bostäder, då ska pengar in på bostadsmarknaden. Och för att jag ska investera ska pengar bort från konton. Så det kan ju ändå, jag tänker ändå att det är inte så att världen är helt fantastisk och att kreditspreadar borde vara på all time low. Utan att det också är ett tecken på att fortfarande finns mycket pengar i systemet. Och frågan framåt är då, kommer det finnas lika mycket pengar? Ja, kanske. Eller så ska de börja jobba med mer produktiva saker. Spännande. Ja, jag satt, det var för något år sedan tror jag vi diskuterade det faktum att amerikanska såna här penningmarknadsfonder hade nästan 5 biljoner. Och jag tittade på det där, jag tror det var förra veckan, nu var det uppe på 7,2 biljoner. Så att precis som du säger, det finns en hel del likviditet. Och 72 punkter har jag för mig att det var spreaden för en amerikansk IG-kredit, lägsta nivån sedan 1998. Aldrig varit bättre än nu. Aldrig varit, Jag vet inte. aldrig varit mer pengar i systemet än nu.
Och som om inte euforin eller glädjen vore stor nog så har Donald Trump haft ett givande och produktivt samtal med sin kollega Xi i Kina under veckoslutet. TikTok-affären är på rull framåt. Vi har kapitalmarknadsdagar fortsatt i kalendern. Adnode idag, va? Adnode idag, och man släpper samtidigt då nya finansiella mål. Omsättningstillväxten höjs från ett mål på 10% till 15% per år. EBIT-marginalen den ska landa på 17% och det är upp då från tidigare 10%. Aktien var upp 2-3% inför här när jag kikade senast. Sen kan vi ju nämna Intellego eller Intelgo eller hur man nu uttalar det. Oavsett vad så rasar aktien 15% efter ett öppet investerarsamtal. Vi bevakar självklart det här på efn.se, så följ allting där. Ericsson då, stort avtal med Vodafone i Storbritannien. Aktier rör sig dock inte på det. Däremot så rör sig Porsches aktie. Porsche vinstvarnade i fredags för fjärde gången. Fjärde gången i rad, tror jag. Tråkigt. Någonting sånt. Ja. Det verkar ju som om att marknaden kanske inte vill ha en del av produkterna, och det där tror jag inte är ett generellt Porsche-problem, utan det är nog Europas bilindustri i stort. De har en del soul-searching att göra. Plus då att ansätts ju ganska hårt då från framförallt kinesiska tillverkare. Det Mikael är för diplomatiskt för att säga är ju att det är elbilarna de inte vill ha, de testosteronstinna Porsche-köparna. Vi går vidare. Vi går vidare, vi pratar istället. Vi har fått en budget idag. Kan vi få några reflektioner från den? Vad är det, 80 miljarder i reformer, tror jag? 80 miljarder, och sen ligger det ju dessutom försvarssatsningar, pengar till Ukraina utanför, så det är ju en historiskt stor budget. Det mesta var ju känt, man har ju passat på att sprida ut nyheterna för att ta utrymme en ganska lång stund. Men det är mycket till hushållen, budskapet var ju skapa framtidstro, och det är klart att det finns en del som talar för att budgeten skulle kunna ha positiv påverkan på hushållen. Det är mycket pengar in, det är priser ner, men kanske också att den är historiskt stor, att det är mycket pengar till hushållen, att det också tränger igenom även till hushåll som kanske inte följer budgetnyheter så där noga, och att man hör att det ska bli billigare och ska få mer pengar. Ja, men kanske kan det ha en effekt redan nu att hushållen vågar lite mer, och i sådana fall har man ju uppnått sitt syfte. Men sen är det mycket kortsiktigt, det kan jag vara lite orolig för. Mycket handlar ju om att stärka tillväxten nästa år. Betydligt mindre att stärka tillväxten på 5 års sikt. Man fattade väl att BNP skulle växa med över 3% också nästa år. Ja, det är ju inte vår prognos. Nej. Så vi har ju 2%. Det kan ju verka lite i sammanhanget. Men jag tycker nog ändå, med tanke på hur många tillväxtbesvikelser vi har haft, så ska man nog inte räkna hem allting. Och vad kul det vore om tillväxten blir 3% och överraskar på uppsidan. Men lite soul searching har nog jag ändå gjort att så här, när vi dragit ner det så kanske är de lite optimistiska. Soul searching i Porsche, soul searching i regeringens budget. Ja. Soul searching börslunch. Och Mikael Levin ska soul searcha också. Kommer det här att vara tillräckligt signifikant för att påverka börskurser? En budget? Svårt att se, den har ju varit känd som sagt, så att i nästan 2 veckor, så det borde ju vara prissatt i sådana fall. Det är ju möjligt då om hushållen använder alla de här pengarna som de ska få då enligt budgeten till att köpa aktier. Kanske det kan påverka, men jag har väl svårt att se den direkta kopplingen från svensk budget in till svenska aktiemarknaden. Möjligen lossnar för konsumentbolagen. Om konsumenter mår bättre så går de på Clas Ohlson och röstar. Vad vet jag. Ja, men Clas Ohlson går de ju redan på. De ska upp lite i... Jag läste den här Nomura-analys som säger att finanspolitiska stimulanser gör att inflationen går ner i vårt avlånga land, inte upp. Tycker jag känns kontraintuitivt. När man läser pengar ska ju priserna gå upp. Men inte om man sänker momsen, antar jag. Nej, men precis. Så om man sänker momsen och det får fullt genomslag, så sänker det inflationen med 0,8 från april. Vi har ju dessutom sänkt maxtaxa i förskolan. Det är lite på elskatten, och sammantaget blir det ungefär 1 procentenhet på inflationen. Sen kan jag som makroekonom ändå vrida mig lite i att vi, precis som alla andra, har lagt på det då på vår gamla inflationsprognos. Men någonstans är ju inflation ett makrofenomen, precis som du säger. Så mer pengar, och om dessutom maten blir billigare, men då kanske man kan gå på restaurang, åka på resor eller köpa andra saker. Och då borde det kunna synas i lite högre priser. Men det är ganska svårt då när man gör prognosen så här på olika komponenter, alltså nerifrån och upp. Ska det vara på restauranger, ska det vara på möbler, eller vart ska det dyka upp? Men jag tror nog att vi kommer inte få hela det där genomslaget. Men det tar ju bort lite uppåt risker ändå, nu när vi har en inflation som är över 3%. Hoppsan. Ja, hoppsan. Jag tänker att vi ska prata lite om Riksbanken alldeles strax, men först så har vi ju
budgettemat. USA det hotas med en nedstängning av federala apparaten om man inte får igenom en budget då, till den 30 september. Det känns som vi alltid pratar om det här budgethotet i USA och sen så blir det aldrig någonting. Är det samma sak nu? Men det är ju ett tema. Varje år så ska man gå igenom det här. Men man ska inte överdriva heller. Om man får stänga ner i 2 veckor eller en månad så rullar ju också mycket på. Det är ju framförallt då löner till personer i offentlig sektor som påverkas. Så makroeffekterna eller liksom de stora marknadseffekterna blir inte heller så stora. Men jag tror man ska räkna med en nedstängning. Det skulle vara svårt för demokraterna att folda om man inte verkligen får någonting. Och intresset för att verkligen förhandla med demokraterna verkar ju rätt litet. Ja, nej, men jag håller helt med Susanne. Det är en del av liksom, det politiska livet, känns det nästan som i Washington, att vi hela tiden ska ta upp de här kommande shutdowns då. Men de gånger det verkligen har hänt, för det har ju varit några exempel, så har det ju inte varit någon liksom, massiv påverkan direkt på marknaderna. Så att, ja, to be continued. Känns ibland som att vi bara letar efter saker som ska förstöra vårt roliga humör. Shutdown är en av Blackpinks största hits för er som är Blackpink. Det kan vi spela då. Härligt. Riksbanken då. Ovanligt stor splittring faktiskt. Mittenbanken sitter här, ni tror på en sänkning men inte just nu. Nu ska vi se om jag får det rätt. HB, SEB och Swedbank tror på sänkning. Swedbank tror till och med på 2. DNB och Carnegie och Nordea tror däremot inte på någon alls. Kul att folk tycker olika. Verkligen. Och marknaden är ju med oss. Man räknar med ungefär 25-30% sannolikhet för en sänkning imorgon. Så man har ju prisat ut sänkningar faktiskt de senaste veckorna. Morgan Stanley tror också på sänkning. Ska jag lägga till om man får vifta med en till analys. Så. Ja, men jag tror att om man tittade så var det 8 sänkning, 12 icke-sänkning i typ blomman. Så att det är lite övervikt för oförändrat. Summera, du får börja då. Argument för att sänka, argument mot? Spontant. Återigen, Susanne är experten här och knappast jag, men jag noterar att räntan är 2%. Det är ganska lågt och vi har vänt tillbaka. Så ja, på marginalen, det kanske får effekter, det vet du mer om, men jag kan ju inte tänka mig att liksom, Sveriges ekonomi efter 3,5 år men inte göra någonting bara ska sticka iväg på 25 punkter ner. Nej. Och inflationen är ju för hög. Det tycker jag är det stora argumentet för att inte sänka räntan. Och även om Riksbanken verkar mer oroliga för konjunktur än för inflation så får man ju ändå säga att den här kopplingen mellan konjunktur och inflation verkar ganska svag. För nu har vi ändå haft ganska svag ekonomi under lång tid. Inflation över målet. Och det finns ju, alltså trenden är ju upp. Vi tror ju precis som många andra att det ska ner. Men om man tittar på till exempel inflationen, bara KPF, eller om man tittar på inflationen när man räknar bort skatterna så är ju trenden som har varit i år bara rakt uppåt. Och man behöver ju, tycker jag, se en bekräftelse på att den verkligen vänder ner innan man sänker. Och räknar man bort till exempel rotavdraget då är inflationen på 3,5%. Det är ändå en ganska bra bit ifrån. Och tittar man där så ser man ju, när man kikar i grafen till vänster så är det inte så att den skriker sänk räntan imorgon kan jag tycka. Utan snarare i ett normalt konjunkturläge skulle man tänka kanske en räntehöjning som borde vara på gång. Och dessutom så är vi nu på 44 månader med kärninflation över målet. Och det borde också ge skäl till någon form av reflektion. Men de som menar att man ska sänka, då är det ju konjunkturen. Och jag menar, vi har haft tillväxtbesvikelser i år. Jag tror inte heller att det är make or break 25 punkter hit eller dit. Nu kommer budgeten, den är mer expansiv, den ger lite mer framtidstro. Och framför allt så behöver man ju se till att inflationen kommer till målet. För det är det största problemet. Räntorna är jobbiga för dem med lån. Men alla lider av att inflationen är hög och att köpkraften inte därför har utvecklats som man hade tänkt. Har vi fått ett problem med att penningpolitiken inte funkar lika bra längre på till exempel att få igång ekonomin som tidigare? Att vi har ju sänkt räntan en hel del från toppen men det känns ju som att vi fortfarande är kvar i den här dassiga konjunkturen och att, som du säger, det hjälper inte med att sänka 25 punkter till. Men jag tror att hushållen vande sig till viss del vid att räntan skulle vara kring 0 och att man skulle ha en boränta på 1,5. Så att det är fortfarande en anpassning som sker. Så därför ger ju inte, man sänkte från 4 till 2. Jag tror hushållen trodde att räntor skulle ner till ungefär de här nivåerna. De trodde aldrig på 4. Så jag är inte säker på att det egentligen ger så mycket stimulans. Utan det är mer, nu är det ungefär som vi tror. Men sen var ju penningpolitiken rätt... Det är rätt svårt att få upp inflationen. Nu verkar ha ganska svårt att få den att parkera kring 2%. Så att den här liksom, fine-tuningen, att man kan med penningpolitiken styra tiondelar eller kanske procentenhet, det är ju en utmaning. Och
det gör ju mig lite orolig för inflationen också på sikt. Flyttar målet till 3 så är problemet... om du tittar. Nästa graf kommer från Micke. Jag tycker den passar väldigt bra i den här diskussionen. Ska vi sänka räntan när börserna ser ut så här? Ja, då kan man ju föreställa sig. Vi har ju en väldigt het marknad. Det känns ju inte som att det här skriker efter stimulanser. Du kan väl också ta oss igenom? Ja, det var en väldig massa streck här. Nej, men det är lite det här med all time highs all around. Det mesta har ju gått bra i år oavsett om vi pratar aktier. Ja, jag vet för en svensk investerare då så har ju liksom dollarns svaghet. Det är väl kanske inte kronans styrka i första hand utan just dollarn som har tappat i år. Och det har ju påverkat avkastningen då på utländska innehav. Men aktier i lokal valuta, alltså globala aktier, det är ju all time high. Och det mesta står ju på all time high. Vi pratade lite guld här tidigare idag, vi har krypto, vi har du nämnde att spreadarna på företagsobligationer oavsett om det är investment grade eller high yield, de är ju rekordlåga och de har också haft en fantastisk utveckling i år. Så att det mesta liksom, det står nog högre än vad folk tänker att det gör givet hur stökigt faktiskt 2025 har uppfattats. Men tillgångsmarknaderna, de har ju gått som tåget alltså. Jag tycker alltid det är en rolig reflektion att om man var en tidsresenär att du kunde veta på förhand vad som skulle utspela sig i framtiden så hade du ändå med facit i hand inte kunnat förstå börsens rörelser. Nej. För att du hade aldrig bettat på de här sakerna som har rört sig då när man vet om det här. Nej, så det har varit ett mycket, mycket starkt år hittills. Ja, vi har många månader kvar som vi kan ändra mycket på. Jag har ju en dramatisk sista punkt i programmet. När jag ser den där tabellen så tänker jag på ditt resonemang också. Att mycket sparpengar kan finnas parkerade i de här uppåtgående kurvorna. Och liksom en omvänd wealth-effekt på något sätt. Att börser som går upp inte automatiskt leder till konsumenter som spenderar. Ja, och den här höga sparkvoten, jag vet inte om den är så hög egentligen, men den pratas det så himla mycket om. Den reviderades ganska mycket i maj, så ibland känns det som att många är kvar i hur det såg ut innan dess. Men den ligger på 6% den har legat på 5 egentligen sedan 2012. Men där ser vi ju när vi tittar i Danmark, där vi är en större bank, att det är framförallt är unga som driver upp sparandet. Därför att de sparar på börsen på ett sätt som man inte tidigare har gjort. Och då, om det är förklaringen i Sverige, vilket vi inte vet eftersom vi inte har data på det, men då ska man inte heller förvänta sig att den ska komma ner, utan då kommer man bara fortsätta att spara, kanske man orolig för pension eller annat. Det är inte riktigt att tänka, eller i alla fall tänker inte jag, ni ser förvirrade ut här i studion. Det är så fascinerande. Det låter det som på något sätt. Ja, och jag tror att då är det ju inte, jag tänker inte jag i alla fall att man blir så orolig för det som händer i USA eller Trump eller tullar som gör att man sparar, utan då är det ju snarast att man ser att jag måste spara för att kunna köpa min bostad, jag måste ta risk i den här miljön, och då ska man nog fortsätta förvänta sig att sparandet kommer ligga kvar på ungefär de här nivåerna, också i en bättre konjunktur. Vill du reflektera över det? Det är faktiskt väldigt... Ja, det var jätteintressant. Jag har inte tänkt i de banorna, men kul att se då att den yngre generationen har fattat galoppen. Investera, det är bra över tid. De dricker inte, precis. men de sparar mera. Ja. Jag gillar dem. Det är ränta på ränta som de har hört. Jag är skeptisk. Det är den 22 september idag. Det innebär höstdagjämning och den astronomiska hösten tar alltså sin början. Oktoberfest började i München. Ingenting för ungdomarna idag. Det finns många definitioner av höst. Mikael har med sig 2 helt obegripliga som vi ska titta på av säsongsmönster. Den första är USA. Vad ser vi på här? Ja, just säsongsmönster. Så det här är de ljusblå boxarna där. Det är snittavkastningen sedan 1930 tror jag på den amerikanska börsen. Och då ser vi att det är en box september som ligger lite i rött där. Och sen de här rutiga staplarna, det är årets utveckling, och tittar man på amerikanska aktier i år kontra det historiska snittet så var det ingen just dålig månad september hittills. Det känns som att vi är fel på alla ställen jämfört med snittet. Ja, exakt. Och det är just det så här som är så kul med säsongsmönster, att man tror att man kan hitta dem i då historisk data, men över tid så det ska inte finnas systematiska riskpremier i marknaden, så att ibland slår det in. Finns det sådana i din värld, valuta, räntemarknaden? Finns det säsongsmönster du tycker är värda att ta på allvar?
Ja, men det finns ju det, men sen är det ju alltid klurigt för att många kriser har ju en tendens att hända på hösten och då får man ju säsongseffekter. Det gäller till exempel när man tittar på bostadspriserna också. Det är ju svagare, eller man får alltid stark utveckling på hösten därför att alla boprisnedgångar har varit på hösten. Och då kanske det inte egentligen är säsong utan mer en slump. Och kanske lite så är det på börsen också. Jag menar, finanskrisen briserade väl i september 2008 och det finns säkert, om man backar tillbaka bandet, fler Precis. dåliga septembrar som drar ner. Nej, men det är ju helt korrekt och som sagt, skulle det finnas systematiska riskpremier där ute, då skulle de ju förhoppningsvis ganska snabbt bli bortprisade. En höstdepression på börsen. Det här rimmar ju med det judiska nyåret. Gott nytt år säger vi till alla våra judiska tittare. Det finns faktiskt en devis i USA som kommer upp ibland som heter Sell Rosh Hashanah och köp på Yom Kippur 10 dagar senare. Det kommer fram till också inte funkar. Verkar inte stämma om man kör data, men det ligger lite i höstrusk-resonemanget som den infaller ungefär. Och vi har ju den där klassiska sell in May and go away som är den anglosaxiska världen, och sen i Sverige då så säger vi köp till kräftorna, eller vänta, köp till sillen och sälj till kräftorna, vilket är tvärtom. Ja. Och enligt det historiska mönstret på den svenska börsen så hur tänkte vi där? Ja. Det är ingen säljer på semestern så att alla och sen när de kommer tillbaka och ser, oj, hur ser det ut? Då gäller det att sälja. Exakt. Innan alla är på jobbet igen. Ja, för tar man det svenska snittet då i den där grafen, så det är visserligen bara sedan 1980, men då är ju sommarmånaderna de sämsta då, inklusive augusti, september. Så att, oklart vad vi menade med det. Det låter bra. Vi har en korrektion för er som är nyfikna på Mikkels guldresonemang, så kommer det i EFN Råvaror lite senare i eftermiddag. Ett säsongsmönster som är lätt att komma ihåg, det är ju tiden 11.45, eller hur? Ja, precis. Det är börslunch varje dag. Så vi är tillbaka samma tid som vi var idag. Imorgon ses då.